Läsning från Filotea, en vägledning till andligt liv, skriven av Frans av Seos. Första delen, råd och övningar som är nödvändiga för att leda själen från dess första önskan om ett gudsangivet liv till ett orubbligt beslut. Kapitel 8. Den andra reningen. Hur man renar sig från syndens böjelser. Det främsta motivet för att gå vidare till denna andra rening är en stark, levande oro för allt ont som vår synd vållar oss. Det leder till att vi ångrar oss djupt och intensivt. Även om ångern är liten kommer den att rena oss tillräckligt från synden under förutsättning att den är ärlig och att den förenas med sakramentets styrka. Ja, om vår ånger är djup och genomgripande förmår den även rena oss från vår tendens att begå synd. Synden. Vi kan, om än med motvilja, härda ut närvaron av en person vi avskyr om vårt hat och vår avsky inte är alltför stark. Om det sedan är möjligt håller vi oss på avstånd från vederbörande. Är vårt hat av ett dödligt och våldsamt slag, inte bara flyr vi från den avskyvärda som vi inte står ut med, utan vi känner även motvilja inför och tål inte att tala med hans vänner, släkt och familj. Vi klarar heller inte av att se honom eller något som vi förknippar med honom. Likadant är det med synden. Om den ångrande avskyr synden bara lite grann, om än uppriktigt, är det förvisso riktigt att han inte avser att synda mer. Men när han känner ett så starkt och kraftigt hat inför synden är det inte bara synden han hatar utan även dess känslor, beroende och allt vad synden för med sig. Det är därför nödvändigt, Filotea, att vi gör allt vi kan för att öka vår botfärdighet och ångerfullhet så att vi blir fria från allt som hör ihop med synden. Magdalena var vid sin omvändelse så till den grad befriad från lusten att synda och från den njutning hon tidigare hade upplevt att hon aldrig mer tänkte på sin synd. David förklarade att han inte bara avskydde synden utan även alla dess vägar och stigar. Detta är föryngringen av själen som samma profet liknar vid örnen som byter bo. För att uppnå en sådan medveten förkrosselse och ånger bör du ägna dig omsorgsfullt åt de meditationer som jag föreslår dig på de kommande sidorna. Om du åtar dig detta på största allvar kommer synden med hjälp av Guds nåd att ryckas ur ditt hjärta med alla dess syndiga tendenser. Det är för detta ändamål som jag har valt dem. Gör den ena efter den andra i den ordning som jag har föreslagit dig. Men aldrig mer än en om dagen. Läs dem gärna om morgonen om det är möjligt för dig. För det är den tidpunkt som lämpar sig bäst för andens verkan. Och under dagens lopp reflekterar du över meditationen. Om du känner att du inte klarar av meditationerna ska du läsa vad jag skriver i bokens andra del. Kapitel 8, den andra reningen. Hur man renar sig från syndens böjelser. Läsning från Filotea, en vägledning till andligt liv, skriven av Frans av Sales.